En åtalsjury på Manhattan fann den 9 april att den före detta presidenten Donald Trump var skyldig till förtal och sexuellt övergrepp i det fall som den före detta kolumnisten i Gene Carroll hade väckt. Men de fann inte att han var skyldig till våldtäkt. Carol hävdar att Trump tafsade på henne i ett omklädningsrum på varuhuset Bergdorf Goodman på Manhattan 1995 eller 1996, vilket Trump förnekar. Carol säger också att hans förnekande har skadat hennes rykte. Preskriptionstiden har löpt ut för ett brottmål men juryn kunde ändå finna Trump juridiskt ansvarig i den civilrättsliga stämningen. Juryn ansåg att Trump skulle betala totalt cirka 5 miljoner dollar i skadestånd till Carroll varav cirka 3 miljoner dollar för anklagelsen om ärekränkning och cirka 2 miljoner dollar för anklagelsen om övervåld. Den centrala frågan i målet var trovärdigheten i Carols vittnesmål, med tanke på att så lång tid har passerat. När domen kom kallade Carol det för en seger och sa att hon var glad att världen, citat, äntligen känner till sanningen. Samtidigt skrev den före detta presidenten på True Social om domen ”Jag har absolut ingen aning om vem den här kvinnan är. Den här domen är en skam, en fortsättning på den största häxjakten genom tiderna” Trump säger att han inte kan få en rättvis rättegång på Manhattan på grund av den överväldigande demokratiska röstbasen i staden. Han sa så här om beslutet. Vad kan du you förvänta dig a en trump hating clinton appointed judge? Who went out of his way to make sure that the result of this trial was as negative as it could possibly be, speaking to and in control of a jury from an anti-Trump area? Trump's advocate Joseph Tacopina, says Trump plans to the I know some people in this camp are very happy um, that you know the rape claim was rejected, but. Jag you know, uh, och protesterade mot att juryn är anonym och att man inte har möjlighet att ifrågasätta deras bakgrund. Han säger att det visar att det är så som folk säger, att man i New York helt enkelt inte kan få en rättvis rättegång. En talesperson för Trumps kampanj kallade fallet för en politisk strävan mot Trump eftersom han är en av de främsta kandidaterna till att bli vald till president.